Hallå, hallå! Välkomna tillbaka till kanalen. Idag har vi ett spännande avsnitt. Jag har åkt upp till Gävle och ska ha med mig Tor Wallgren som har lite intressant information. Och, det kommer bli en riktigt rolig dag. Vad är det som händer, Tor? Ja, det här är Hamrångebygdens bana. Jag ligger i norra Gävle, 3 mil norr om stan. 5 mil söder om Söderhamn. Här har vi en bana med dubbla utkast, så det är 18 korgar och 36 utkast. Och röda slingan, den korta slingan då, den är ju, det är som en träningsbana. Och den långa slingan blå är en svår tävlingsbana. Så det är det vi spelar här. Ja. Ja, det kommer väl vara lite tävlingar här, va? Ja, vi kör veckotävlingar med PDGA just nu, men den stora tävlingen som vi kör en gång om året heter Hamrångebygdens Open. Och i år spelas den 26 augusti, det är en endagstävling med 2 varv. Och då spelar vi röda för de lätta divisionerna, amatörerna och damerna. Och så finns det en vit slinga som inte finns på judisk, men vi gör i ordning 9 långa, 9 korta utkast för mellansvår sträckning. Yeah. Och MPO och MP40 och MA1 får spela 18 långa. Okay. Och då är ju 1000 rating ungefär för att spela par. Okay, okay. På de 18. Och den är PDGA, va? Tävlingen i det är en PDGA-certifierad, sanktionerad tävling. Ja. Yes. C-sanktionerad. Grymt. Ja. Så det blir spännande. Och då har vi 7500 kronor extra i heter det? Added cash för prodivisionerna. Och amatörerna får presentkort från Ace Run Discs. Okay. Eller Discs Shop i Örebro. Nice. Ja. Jag kanske får ranka upp mig lite då så att jag kan få börja spela lite om pengar kanske, för det har jag inte fått göra än. Ja, det är dags. Det är degen som ska in. Ja, precis. Men som sagt, det här kommer bli en riktigt trevlig bana. Vi har ju suttit i bilen i cirka 6 timmar för att ta oss hit. Lite möra i kroppen, men nu är det frisk luft, solen skiner, alla är på topphumör. Och den här är ju layouten på banan. Jag lägger även en bild så att ni ser den lite mer tydligt. Och den ser ju spännande ut. Så jag vet inte, har du någonting mer att säga? Annars så tycker jag vi kör igång. Vi provar lite sponsorer kanske. Ja, det kan vi göra. Hedenstugan som ligger här bredvid, i hotellet i byn, han sponsrar oss. Ica, Konsum, Konditorit och så Momentum Discs sponsrar banan då. Så att det är viktigt att nämna dem när man håller på så här. Visst är det så. Jättekul. Jättestort tack till alla som har hjälpt till. Och så är det ju Hamrångegruppen och Gävle kommun som har betalat hela banan då. Ja. Så den är öppen för alla, gratis för alla att spela på. Ja, okej. Okay. Ja. Häftigt. Bra. Jag kan hålla mig. Ska vi köra igång? Nej, det börjar krypa i fingrarna nu. Ja. Alltså. Nu kör vi. Då kör vi. Häng med. Då är vi igång på hål 1, korta, End of the World, 68 meter. Och jag kastar Impetus från Momentum Discs. Lät ju inte så bra. Du gör så du. Jag kör en Essence här och jag ska försöka härma Tors linje, för den såg ju ganska trevlig ut faktiskt. Jag tror inte jag lyckats. Högt var det i alla fall. Högt var det i alla fall. Högst idag tror jag kanske. Högst idag. Ja, bra. Ner. Ja. Det funkar. Dåligt, men bra. Bra. Par i alla fall. Okay. Ja, kör jag. Jag kan städa ur. Ska vi byta nu? Då är det hål 2 korta. Röd tee. Den här heter Trapped. Den är 59 meter tror jag.
Ja, och här kastar jag Nice, en out of production disk som inte finns i tillverkning längre. Jag förstår varför. Ja, det är sista gången. Jag kör en fuse här. Den brukar gå höger för mig och det är ju ganska kort hål som sagt, så det kan funka. Hade gått om inte träden stod där. Mm. Nej, det var ingen bra idé. Jo, jag får nog köra så. Jag vill göra det, så det gör det. Kunde väl studsat i trädet där istället. Behöver inte kasta på folk. Vilken dålig putt. Motvind. Lite vind, ja. Spelar in här. Räcker. Nej, så fastnade den i fingret. Jag kände den. Ja, det är tungt. Okej, okay. Hål 3 korta. Sticks and stones break my bones. 60 meter va? Ja, jag kör Nice igen. Det gick ju skitbra. Gick jävligt Nice förra gången. Det är högt. Jag jobbar igenom. Snyggt. Nice. Nice, ja. Och jag körde en fuse. Bra vägval. Det kan funka bra där. Oh. Ja, det räcker. Stolpen är också mål, va? Ja, precis. Ja. Tvåa. Trevligt. Okej, då är vi framme på hål 4. Röda, korta tee. Den är 68 meter. Och det här hålet ser ju lite annorlunda ut, för det ser ut som att man kastar rakt in i en trädunge bara. Men det är för att fairway går till vänster och sen tillbaka mot korg. Och det ser man på T-sign, men man ser inte det när man står på T. Så har man spelat hålet några gånger, då vet man det. De flesta spelar i alla fall rakt fram. Men då spelar man rakt genom ruffen. Det vi ser rakt fram är alltså ruff. Mm. Men det försöker man i alla fall. Mm. Ibland. Så det tänkte jag gå rakt genom ruffen. Och det gör jag med min Nice. Det gick ju bra förra gången. Ja, precis. Nu kommer ut på fairwayen där till vänster. Snyggt. Jag tror inte jag lyckas lika bra, men jag kör en konvikt. Jag har inte lärt mig flexa den här, så det vi kan prova. Kan ju funka. Obe på vägen. Nämnde jag det? Jag tror jag går över träden här faktiskt. Man kan gå och följa vägen och sen komma in, ja. Ja, precis. Ligger rätt högt där uppe borta. Får. Kunde gott. För mycket. Och en trea. Och en trea, det är snyggt. Tack. Då är vi tillbaka på Monicas katedral. Nu är det korta hål 5, 80 meter. Cathedral Monique. Det första hål vi byggde, det första tee vi la ut var här. Mm.
Ingen bra timing på den. Rätt in i katedralens biktbås, tror jag. Ja, precis. Sakristien. Vi kör väl en beprövad Essence. Och så flippar den för lite. Men det kan vara en långputt. Om man har lite tur. Det går rakt uppe. Ja, bra tänk. Det funkar för mig. Nej. Den såg ut nästan att vara på väg i, så men... Det såg jättebra ut ett tag. Sen var den för kort. Jupp. Snyggt. Ja. Par i alla fall. Det här är hål 6 på korta. Röda slingan då, den är 85 meter och heter Ghosts. För vi ligger bredvid kyrkogården, eller vad heter det, begravningsplatsen. Igenom då. Ja, nära. Skjuter ingen räksmörgås. Och vi provar väl en Essence här. Ska försöka få den i bli kompis med sidovinden. Han jobbar på bra en bit. Ja, det gjorde igenom han. Där. Vind. Blåser nog lite där uppe. Nej. Eller jag menar, var precis så säg för jag ville spela. Bra upplägg. Ja, tack. Oh. Fick, ja, jag tillbaka, fick jag tillbaka den som jag missade förut. Den var ju ur och sen rulla i igen. Ja, det var helt otroligt. Par i alla fall. Då är vi på hål 7, korta. 75 meter. Snakes heter den. Det är en högersväng. Nej, förlåt, vänstersväng blir det. Korgen står i skymd där borta. Och kastar... Jag kastar in Petrus från Momentum Discs. Den luckan är ny. Den fungerar. Ja, jag tar den. Ja. Är det en sån hemlig hemmalucka eller? Ja, jag har aldrig sett den luckan för. Jo, tyvärr då. Jag provar en Essence. Hittade den i väskan nu, faktiskt. Prova den. Ja. Samma lucka. Ja, fast... Fast det är inte lika. Din tunnel, den svängde. Det gjorde inte min. Det är inte mycket att göra här alltså. Nej, det är inte det, va? Vi får se om det går. Det gick ju väldigt bra. Ja, det var precis där jag siktade. Uff, snyggt. Ja, då försöker jag ändå. Par i alla fall, trots skogen. Ja, det sykar ut den direkt. Aj, aj, aj. Alltså. Otroligt dåligt. Se om jag klarar den här då. Fyra. Okej, okay, då är vi på hål 8. Korta 10 röd. Den är 50 meter och den heter Leeches. Det är också vid dammen här då. Ja, jag provar att köra den korta vägen. Men... Ja, här finns det ju två vägar då. En bred eller kort.
Just det, den bred är ju förbi tallen på höger sida kan man väl säga nästan. Ja, men det är tallen som är delaren. Ja. Sen... Men jag kör den korta genom björkarna. Över obet. Stillastående med en putt. Och där var OB. Där var det OB, ja. Jag kör ju fairway driven igen då. Impetus. Den studsar snyggt fram till kör. Det var snyggt. Ja, vad nice. Fast det var impetus. Stiligt. Ja, den får jag vara nöjd med. Ja, det ska det vara. Jag städar ur. Ja. En femma på mig då. Det är inte helt ovanligt på det här hålet. Nej. Lite tvåa. Grattis. Tack. Då är vi på hål 9. Korta tid. Det är par 4, 107 meter bara. Men det är en stigning på... ungefär 5 meter till korgen då. Och så är det ju som ett dogleg då. Efter 60 meter kommer böjen. Oj. Du bara visar var man inte ska ligga eller? Ja, tänkte jag skulle vara lite rolig där. Ja, det var synd. Ja, otroligt dåligt. Jag körde en konvikt på forehand. Det där är mycket bättre. Fast han skippar väl fel där, ja. Men det kommer ju framåt i alla fall. Det här kan jag prova. Hem då. Ja, men det blir väl bra. Åh, oh, nice. Oj, snyggt. Ja, det funkar. Bra kick. Ja, trevligt. Så där gör man en birdie här. Bra caddybok. Tack, tack. Snygg putt. Ja, skönt. Får göra en straddle där. Då är vi på hål 10 kort. 164 meter. Det här är en par 4 då, medan långa är en par 5. Den heter också Dinosaur Leg, men vi slipper själva Dinosaur Legget. Böjen slipper vi. Det är bakom oss redan. Jag provar en konvikt på forehand. Den där är jättefin. Ja, jag kändes bra faktiskt. Mm. Ja, det där är bra. Så ja. Snyggt kast. Den där är bra. Den är riktigt bra. Fin linje. Ja, tack. Ja då. Ja, den funkar. Tycker jag. Här ligger min. Bra kast. Ja, lång putt i alla fall. För birdie, det är grymt. Riktigt bra. Stolpe. Ja. Nej. Nej, vad synd. Kändes bra. Ja. Såg bra ut. Snyggt. Ja, 4 är bra. 4. Då är vi på Charles's Quest. Kalles gåta eller Kalles uppdrag. 127 meter par 4 upp för slänten och fairway är format som ett frågetecken. Kanske ett av de bästa hålen på banan från korta tid tycker jag. Ligga i slänten brukar inte vara så bra. Nej, det brukar vara jobbigt. Jag tror jag på Van Essens faktiskt. Det känns som ett essenshål. Ja, det är ju det.
bra vägval där. Jag slutar andas där, för jag trodde den skulle träffa björkarna. Det är riktigt bra därifrån. Mm. Förbi. Ja, det var knappt, va? Ja. Jag släppte lite för tidigt. Ja, det var lite tajt. Ja, bra kast. Konstig studs på backen. Nej. Fåren med putter har aldrig varit min grej. Varför inte? Snyggt. På det, eller? Det var ni säger, pårena. Par i alla fall. Par i alla fall. Okej, okay, då är vi på hål 12 korta, röd slinga. Roadside show, 70 meter. Och det här hålet har jag aceat på en PDGA-tävling. Nice. Nice. Riktigt nice. Ja, men det var sjukt. Det är jävligt kul att få göra en sån grej. Ja. Ja, det där är ju inget ace då. Helvete, det var dåligt. Ja, det var lite snett. Ja. Macko kör vi på denna. Jättefin. Ja, den blir nog ganska bra. Mm. Och lång putte. Funkar ju. Bra kast, riktigt fint. Tack. Den flexar fint där också. Ja, den är väldigt understabil och sen är det så låg rim på han. Den är så tunn den får vara. Nej, men sluta. Kunde jag inte fått en birdie till? Jo, det tycker jag. Lika samma. Ja, snuddade trädet med putte. Jaha. Och då vart det ju fel då. Så, ja. Par i alla fall. Boogie. Då är vi på hål 13. Korta tee, röd slinga, 56 meter. Det här heter Regrets. Ja, det är ungefär vad man känner när man släpper disken här. Jag kör en nice. Och du har boxen, mannen. Ja, det har jag. Jag får skärpa mig. Jag kör en fuse då. Coolt. Stillastående. Lite för hög och lite för tajt. Oj. Så ja. Snyggt. Riktigt bra. Tack. Vad skönt. Det var så jag skulle gjort egentligen, men... Vad tror du tänkte göra? Ja. Ja, bra. Kan vi inte? Det är ju dumt. Snyggt. Oh, bra birdie. Birdish. Jajamän, bra birdie. Snygg buggy. Buggy.
Inte ens par i alla fall. Då är vi på hål 14, korta. Ridge of Despair, 48 meter. På det här hålet gäller som alla hålen på hela banan egentligen. Och det är stay on the fairway. Det här är lite mer än på andra, men... Nice! Mm-hmm. Sidearm Annie. Den då? Så kan man ju om man vill. Oj! Snyggt! Tack! Fairway? Japp. Oops. Bra. Det är svårt när man står så där med fötterna. Man har liksom ingen balans och ingen kraft, ingenting. Snyggt. Bra. Bra birdie där igen. Ja, skönt med två birdies i rad. Ja. Det är så jag brukar spela. Då är vi på hål 15 kort, 120 meter, escape route, kyrkstigen, aka kyrkstigen. Det här är en par 4. Det är som ett dogleg, men det är inget mandatory från korta. Jag kastar nice. Oh, nice. Fruktansvärt dåligt. Diamond. En speciell högerdisk som är varm om hjärtat. Ska jag bara få den att flyga höger också. Inte så mycket som jag vill. Det är svårt att få in den där vinkeln. Det är okej. Okay. Vi kommer ju framåt i alla fall. Ja, närmare kår. Tanken var god. Tanken var väldigt god. Det är bra tänkt. Ja. Bra spelat. Var lite grenare vägen bara. Ja, men det var väl bra att gå högt där. Aj. Ja, synd. Bra. Ja. Snyggt. Bra par där. Hål 16 kort. 70 meter va? Jajamän. Trolls. Det här är ju korta ettans spegelvända hål kan man säga. Mm. Du har boxen. Är det jag som har box? Ja. Jag kör en Fuse. Och jag går på parkering. Nej. Jag kör en Petrus. Åh, snyggt. Det var ju bra ända fram. Du kommer åt rätt håll i alla fall. Det var bra länge. Jag kör en vid och hög, så chansar vi. Den får gå OB. Kolla! Jag såg ju den. Varför hamnar den där? Nej. Ah, synd. Fekt. Såg inte ens korgen bakom den här stora tallen.
Oj, snyggt. Jag får missa den. Och snacka för mycket och gå med ryggen på. Spela ball. Lite lojt. Ja, cool kille liksom. Ja, precis. Hål 17 kort, 62 meter. Death putt. Här har vi ju korgen precis på en slänt då. Så får man dödsputta. Hem då? Nej, det var lite för mycket. Nej. Jag tror det var ett motvind där borta. Vi kör en komvikt på det här. Forehand också. Aj, aj, aj. En backspin så den nästan klättrar upp för trädet. Mm. Chicken. Bra. Bra försök. Jag gillar det där. Super. Ingen minns en fegis. Par i alla fall. Snyggt. Jäklar vilken fin putt där. Ja, den är... Den har du tappat en på, va? Ja, det är bara jag som får göra såna. Okej, okay. Sista hålet då på korta. Det är bara 44 meter. Det är lättaste hålet på banan skulle vi säga. OB bakom korg. Blueberry Hill. Jag kör gain. Gain. Again. Again. Ja, Göteborgs humor är skönt alltså. Jajamän, det är bästa grymt. Humor. Ja. Get in! Skitdåligt. Jag kör en putt på stillastående. Ace run. Ska det här bli mitt första ace på kamera? Eller första ace ever? Coolt. Ja, den är i. Och i hela vägen. Jävlar. Det var nära. Ja, det var jättefint. Nej! Ja, den vill jag ha. Ja, den var synd. Ja. Lika bra att ta i så den inte studsar ur sista hålet. Ja! Sista hålet vinner, var det inte så? Ja, ja, precis. Ja, så var det när man var grabb och spelade landhockey på gatan. Spelade man 35-0 mot motståndarlaget. Så, nej, sista baljan vinner. Ja. Så, då har vi avslutat banan i strax utanför Gävle. Nu tappar jag namnet. Hamrångebygden. Hamrångebygdens discgolfbana. En otroligt fin bana måste jag säga. Skårkortet kommer här. Det var lättare för mig att köra röd. Korta hål. Och, men som sagt, nu satt jag i bilen 6 timmar innan jag kom hit. Och vi har spelat. Och jag är väldigt förtjust. Jag hade gärna önskat att denna banan låg mycket, mycket närmare. Men som Thor sa här förut också på introt att han har ju en tävling. Och vill ni få en teknisk utmaning, oavsett om ni är openspelare eller amatörspelare eller vad ni nu är för något, så kom hit och kör denna. Och bo på hotellet som är precis in till banan. Jättefint. Så jag är otroligt nöjd och tacksam för att jag fick komma hit och spela. Och ha dig som guide var jättebra. Sen att du skrämde upp mig på alla håll, det... Ja, det är så jag jobbar. Ja. Nej, men det var jättekul att ha er här måste jag säga. Jättekul att få det här filmat. Vi har ju lagt ner så oerhört mycket jobb på det här. Vi jobbar ju ideellt i föreningen. Och även om kommunen och Hamrångegruppen betalar banan så är ju allt arbete helt oavlönat. Liksom. Så att, ja. Men vi har några sponsorer också och ni kan ju komma och ta våra sponsorpengar den 26 augusti då på Hamrångebygden Open. Då lägger vi in 7 500 kronor till prodivisionerna extra då. Så att då finns det deg och sno här då. Häftigt. Mycket välkomna. Häftigt. Jag hoppas att det kommer dit väldigt många, för det förtjänar de faktiskt. Det vore jäkligt kul. Det är väldigt vackert och väldigt bra bana. Ja, jag tycker banan är värd mycket folk. Det är den.
Så jag är nöjd. Tor är nöjd. Jättenöjd. Kamerateamet är nöjda. Jättenöjd. Det är de. Då tycker jag vi avslutar här. Så hoppas jag att vi syns på en bana nära dig snart. Toppen. Ha det gött.